pröva. Man kan ju verkligen fundera på vem som egentligen är idioten när man väljer att skriva en bok som handlar om att omge idioter. Ja, och sen skriva en till bok som handlar om att vara omgiven av psykopater. Men jag menar, bortsett från det så är det bra val. Jättebra. Linda. Hej. Vad gör du? Förlåt. Ja. Jag vill bara... Men sluta. Ja, jag menar inte att ta upp eran tid. Här. Ja, vad var vi? Men sen så tänker jag att man kanske inte alls är liksom intresserad av liksom pseudovetenskap. Linda, jag vill bara be om ursäkt för tidigare. Alltså jag menar inte alls att jag inte vill ligga med dig. Du. Men kan det gå? Nej, men alltså varför skulle jag inte vilja det? Nej, men det har jag aldrig frågat. Jag måste bara vara väldigt tydlig och understryka att jag aldrig... Nej, nu skäms du över mig. Alltså. Nej, jag skäms inte. Men du sprang därifrån. Och jag har gått vidare med mitt liv. Så... Jag trodde att du ville ha liksom bio och lite hanky-panky. Jag vill bara säga att du är inte oliggbar. Det var ju otroligt. Jag kan tänka mig dig. Inte att jag tänker på dig. Eller inte så. Inte hela tiden. Nej, men nej, gud, usch. Tack. Nej, inte att du är usch. Utan att jag bara tänker ju inte på det hela tiden. Tänker jag inte på det. Nej. Men det är ju bra, då vet vi det. Så, ja. Men jag har en kund här. Ja, så, ja såklart. Och jag ska inte ta upp er tid alls. Utan så om du inte ska låna någonting, då får du faktiskt gå. Jo, jag ska låna den här. Ska jag låna? Den. Det är passande. Ja. Du. Så det, men du vill inte ligga med mig. Nej, jag trodde att verkligen att du... Vi tar det här sen. Du får stå typ kräks du. Nej. När du ser mig. Nej, det gör jag inte. Nej, men det gör ingenting. Det är inte synd om mig. Det är absolut inte synd om mig. Det finns de som har mycket, mycket värv. Det är ju att vara sexig. Det är ju ett privilegium att slippa vara sexig. Faktiskt, för att det är, man slipper ju bli liksom objektifierad. Men du är inte osexig. Saker. Så, nej, fast du behöver inte ljuga. Men du är jättesexig. Men... Du vill ju ändå inte ligga med mig. Kan du snälla sluta säga ordet ligga? Men vill du ligga med mig? Nej, inte när du beter dig så här! Så du vill inte... Inte ligga med mig? Fråga igen då. Vad? Fråga. Vill du... Det här är jättekonstigt. Gå på bio! Med dig. Ja. Men det vill jag. Kanske här ute då, klockan 5 eller något. Vi kan... men var inte sen. Eller jag ska vara jättesexig. Du... Hej då!